Så här sköter du egen kontroll i restaurangen. Allmänna anvisningar för livsmedelsarbete. När du arbetar i kök ska du ha hygienpass. När du tillagar mat, kom också ihåg följande arbetssätt. Använd rena arbetskläder när du arbetar. Förvara dem på annan plats än ytterkläder. Ta bort smycken och klockor när du börjar arbeta. Livsmedel får endast hanteras med rena, tvättade händer. Tvätta händerna när du börjar arbetet och när du går över från en arbetsfas till en annan. Tvätta också händerna efter kassaarbete, toalettbesök och rökning. Om du använder skytthandskar, tvätta händerna innan du sätter på dig handskarna. Byt handskar när du går över från en arbetsfas till en annan. Kom till jobbet bara om du är frisk. Om du exempelvis har magsjuka eller är förkyld innebär det en risk för matens säkerhet.